Hej och välkomna till ett helt nytt avsnitt av MFB. Idag är det tittarnas favorit, inget annat än gissa svensken. Samma regler gäller som vanligt, det är 4 falska svenska och en äkta svensk. Killarna jobbar att ta reda på vem som är den riktiga svensken genom att ställa frågor som endast svenska kan svara på. Tror ni grabbarna kommer lyckas eller misslyckas som vanligt? Det får ni se alldeles strax. Jag hade uppskattat om ni tog en sekund av er tid och likade den här videon så vi hamnar på front page som vi brukar göra förut. Annars om ni inte pallar så är det bara att njuta av videon, mina fina älskade systrar och bröder. Let's go! Vi kan börja med du uppe till vänster, Trapstar. It's a secret. Och det står åt fel håll, din dumma... Nej, jag driver. Texten på t-shirten är åt fel håll. Den under är Trapstar. T-shirt. Vad är tanken? Eller tröjan, förlåt. Är att när du gör den här kameran reversed, du vet att det ska stå åt rätt håll. Ja, jag för Oh, smart. Ja. Det går ju inte. Är du dum i huvudet det eller? Går, det går. Prodi Inception. Vadå, ska jag gå in i din kropp och läsa den? Om man har en selfie-kamera nu då, den syns jag. Nej, det är fortfarande fel. Jag måste gå in i hans kropp. Janne, vi måste ha samlag. Och jag måste kolla ut inifrån. Nu tar du lugnt. Har du gått en minut? Ta det lugnt. Vad menar du? Vadå tar du lugnt? Vad heter du? Jag heter Fredrik. Heter du Fredrik? Ja. Heter du? Okej, är det med C eller med K? Det är en tjock... Viktig. Är det med K? Är det med K? Ja. Vad annars börjar på K? Förutom ditt namn. Kalle. Ja, Kalle finns ju också. Vadå? Kalle. Ja. Säger Kalle med C? Nej. På tal om Kalle, vilket nummer har vår kung? Vem? 47. Kalle. Ja. AK-47. Ja. Tänk. Fem. Fattar du? Jag har en Kalle, bra. Jag menade Carl Gustav, den någonting. Aha, bror, Carl Gustav, den vadå? Den andra. Den andra? Bror, det är inte vikingatiden, bror. Alltså, det är andra. 16. Ja, 16, ja. Vadå 16, bror? Det är 16. Hur många är det i romerska siffror? Ja, vilken kung pratar vi om nu? Sverige. Svensk. Ja. Han har dialekten ändå. Romerska siffror, 16. Hur mycket är det? Ja, precis. Du är Gen Z och alla. Ja. Lost alltså. XVI, din dumma Sawyer, bror. Ja, men vad fan, nu har inte jag pluggat på romerska siffror. Va? Jag kan ju inte romerska siffror. Alltså, det där är anti-svenskt. Tjena. Tja. Vad heter du? Hugo. Hugo? Ja. Är Hugo svenskt? Ja. Tycker du det? Ja. 100% svensk, eller är det att man, du vet, såhär 3% belgisk? Ja, men nu är det så här. Det finns många som heter Hugo. Mm. Och... Det är ju ganska tråkigt att heta Hugo, men det var det mina föräldrar döpte mig så. Jag får heta Hugo. Okej, alltså... Hugo Bram, alltså det är så här, det är antingen han... Det är sån här, det är ett namn där han bor i skogen. Han kuttar sin egna ved och sånt. Antingen en sån, eller han är en mobbare med collegejacka i grundskolan. Ha. Det är sån Hugo, ja. Han Lacoste-skor. Adidas, Paul Smith, Stan Smith. Ja, man är uppvuxen med lite Gant Polo. Va? Vart är du uppvuxen? Sandviken. Tjena. Tja. Läget? Bara bra, är du själv? Det är bra. Vad heter du? Vilma med W. Det är en viktig detalj. Vilma, vet du vem Vilma är? Jag vet. Säg. Kan du nämna en karaktär som heter Vilma? Ja, bra. Så får hon svara på det. Om du kan det, då heter du till Vilma. Hur ljuger du? Hon har på sig orange kläder. Ja, det är... Vänta, jag har det på tungan. Mm. De där grottmänniskorna. Vadå? Är de inte grottmänniskor? Asterix Obelix, eller? Är det du menar? Nej. Va? Vilma! Nej. Vilma. Sa du Vilma grottmänniskor? Du menar Flinta? Fred Flinta? Ja! Vad dörd! Vilma. Scooby-Doo, orange, kort hår. Shaggy. Heter hon verkligen Vilma? Ja, Vilma heter hon. Okej, om inte du kollade på Scooby-Doo när du var liten, vad kollade du på som svensk? Jag tittar på Lotta på Bråkmakargatan. Det är en bok man läser, alla kan den, bror. Okay. Ja, fortsätt. Emil Lönneberga. Mm. Pippi Långström. Okej, vart är du uppvuxen ifrån? Södertälje. Uppvuxen i... Du är inte svensk. Oh, du är absolut inte svensk! Vad är det här? Det finns en enda svensk i Södertälje. Inte ens något som jobbar i kommunen. Jo, den enda som kan vara det om du har en så här farsan, vet du, en syrian kanske. Så han har hittat en svensk sjordina. Alltså kolla. Sen du har blivit där.
Om det bor 100,000 människor i Södertälje, 120,000 är syrianer. Så det finns inte plats för, fattar du? Det finns inga svenskar där. De har överpopulation, fattar du? Så de räknas det att de är från Södertälje, men de bor där. Så bror. Hej. Välkommen. Tack. Vad heter du? Emily. Och du är svensk. Magkänsla. Okej, Emily. Men vart kommer du ifrån? Växjö, Småland. Bror, vi alltså, du är ursprungligen därifrån, eller är du därifrån just nu, alltså fortfarande? Alltså, född och uppvuxen i Växjö. Och bor du där nu? Ja. Och kom du hit från Växjö för den här inspelningen? Yes. Din dialekt känns inte respekt som att du är därifrån. För det var en gång när jag var utomlands, jag träffade på 3 skåningar och det var nästan som att de pratade danska. Men jag kommer inte från Skåne, jag kommer från Småland. Småland, det är inte samma sak. Nej. Det är längst ner. Det är en annan territory bara. Nej. Vi gränsar till Skåne. Va? Ja. Hur många mil är det till Skåne? Alltså, kör man till Helsingborg så är det typ 2 timmar. Walla, det här, Walla hon lallar med mig handen på kran. Jag lovar. Det är samma sak alltså. Nej, man det är Småland. Man tror det är värsta skillnaden, bre. Men hallå, vi är kända för bönder och potatis. Är du en bonde? Visst, ni ska göra gissa bonden. Vill du vara med på den då? Exakt. Walla. Vänta, är du en bonde om du är känd? Nej, vet du vad? Även om du inte är bonde, vad kan man plantera i Sverige som är så här jättebra? Potatis. Är det minst växer. Drivande? Du kan plantera potatis i en vulkan i Italien också. Det spelar ingen roll. Ja, just men vi har ju inte bra jord i Sverige. Vadå? Vi har ju inte bra jord i Sverige. Det är jättestenigt, i alla fall i Småland. Vad är en jord av då? Jag är trött på mig själv. Jag orkar inte mina skämt mer. Okej, vänta. Vad är det för frukter i Sverige som är världskända? Ja. Man. Som exporteras. Järnman. Alltså jag jobbar inte inom... Va? Jag jobbar inte inom frukthandeln, men... Men du är ju från Småland. Ja, men det ser ut som äpplen. Äpplen? Svenska äpplen. Äpplen? Ja. Ja. Ska jag säga jordgubbar? Svenska jordgubbar är... Ja. Fast... Muchas gracias, señorita. Du har tjock sexiga läppar, ja. Tjena, tjena. Det är en grabb, ja. Det är någon han känner, ja. Vad kostar en Stone Island patch, bara patchen? Ja. Alltså jag betalar inte, det var mina föräldrar. Nej, det är skitsnack. Alltså det är någon som försöker köra. Du försöker för mycket, Walla. Direkt, du går rakt på den där grejen. Ja, men vad kostar en Stone Island, tror jag? Ja, jag vet. Typ så här, varför snus brukar svenska snusa? Ja, det beror på om det är ungdomar eller om det är äldre. Ungdomar? Ja, och då är det väl lyft, tror jag. Klyft? Mm-hmm. Klyftpotatis. Lyft. Ja, ah, lyft, bror. Mm-hmm. Gar from Nordlanden. Gar from Islanden. Okej. Vad är den starkaste... Göteborgs rapé, bror. Vad är den starkaste snusen där ute? Aj, Kuba, tror jag. Va? Kuba snus. I Sibirien, man. Driver du med mig? Nej. Kuba, bror. Det är typ finns det starkare än Sibirien? Jag tror det. Ja, bror, då... Men jag snusar inte. Ska jag inte fråga vad jag heter, eller? Ja, vad heter du? Jakob. Museet med kod också viktigt. K. Med K? Tjockt tråkigt, ja. Okej. Hade varit museet, då hade varit sådana från Twilight. Lite utanför Södertälje. Det är bra, ingen bor i Stockholm, ja. Vågar ni inte säga att ni är från Stockholm, eller? Okej, broder. Förlåt, vad var det du hette? Fredrik. Du kommer hem, Bram. Du ser din fru otrogen. Ja. Du ser Timberlands, Bram. Exakt vid dörren. En tjona hajapi känne. Jag skiter i, Walla. Han har på sig sina strumpor, du vet, som inte glider. Yani han står på plats, förstår du? Han är redo, yani, Walla. Ja. Han är redo. Och Bram, din guzz? She's having a wonderful time. Time of her life. Hur reagerar du? Igen, eller? Så, oj, ska jag joina, eller? Nej, men det är väl hennes förlust i så fall. Vadå? Är det väl hennes förlust? Vadå det är hennes förlust? Hur reagerar du, bror? Ja, hur jag reagerar. Ni har byggt upp ett imperium tillsammans. Ni har en familj, ni har barn. Alla. Ja, empire. Först frågar jag ju henne varför och sen går jag därifrån. Oh, man, det är moget. Jättemoget. Alla borde bete sig som dig. Ja. Om jag säger så här till dig. Jag ska dra ett ordspråk nu. Okej? Okay? Om jag säger till dig, Jakob, ingen ko på isen. Ja. Ingen vadå? Ingen ko på isen. Nej. Vad betyder det? Att man väger för mycket. Vadå? Att man väger för mycket? Ja, yep. Du väger för mycket för att stå på isen. Du är en ko. Alltså det var ett bra svar. De borde ändra ordspråket till det där, ja. Nu när jag tänker efter. Jag tycker du får ett, alltså, voilà, godkänt. Så!
Folket, den 19 maj vi ska ha live show i Göteborg. Länk finns i beskrivningen. Gå in och köp biljetter och fortsätt nytta av videon. Hugo heter jag. Hugo, just det, ja. Så var det. Glömmer bort alla snabbt. Okej, Hugo. Ja. Vad betyder det här ordspråket? Vänta, här. Jag är inte så jävla bra på det, men ja, kör. Små grytor har inga öron. Exakt. Bra fråga. Det har jag fan inte koll på. Okej, men om jag säger så här att jag sa fel. Ja. Små grytor har också öron. Ja, det kan väl vara... Gissa. Hamster kanske? Va? Hamster kanske? Hamster. Små grytor. Får jag se? Åh, Bram, det är... Åh, det är ett ordspråk! Varför då? Men vadå hamster? Men koll på ordspråk, inte små grytor har också öron. Du måste bara kunna tänka från ett annars perspektiv. Gå ut från din kropp och tänk. Du måste... Vad kan det betyda? Bara att folk snackar skit om det, eller? Nej. Vad är det? Det är en liten gryta. Det är ett litet barn. Jaha. En liten gryta har också öron. Små barn har också öron. Ja, det är inte som att jag går i år... Jag går inte årskurs 7, så jag kommer inte ihåg. Nej, men ni svenskar, allt ni gör är ju att prata i ordspråk. Nej, inte längre. Inte längre, vad har hänt? Nej. Vad har hänt nu då? Vad är den nya förändringen? Det är inte så att jag är bara här med mina föräldrar liksom. Jag är mest ute med min polare. Super lite. Super lite. Vad dricker du? Ja, det kan bli en bira med Heineken kanske, sitter fint. Okej, men vet du den igen? Säg olika varianter av öl. Heineken, Mariestad. Det där är en plats bra i Sverige. Okej, men själva ölet, inte märken. Vad finns det för olika varianter av öl? Bira. Bira, bärs, bärs. Nej, men... varianter av Heineken menar du, eller? Nej, av öl! Han fastnat Heineken! Öl, bro, öl, snygg, vi har fastnat, bror! Det flytande ölet kommer i olika... med, jag kan inte säga former. Olika varianter. Ale från Curveborns, bror. Du har fatöl. Ja. Och sen har du... Handfatöl. Ljus, kanske. Eller? Ja, det är inte heller så. Alltså, jag är bara... Du kan Du kan... Det är för det. Nej men hörru, så här är det. Det är inte så att jag tänker, nu ska jag dricka fatöl. Nej, det gör jag inte. Jag tar bara bilen så dricker. Så är det klart. Okay, det är bara två enheter eller tre kanske enheter. Ja, så är det klart. Du dricker så här lätt öl från Ica, va? Nej, inte lätt öl. Jag dricker inte folköl. Eller? Nej, jag dricker inte folköl. Lite stor stark. En stor stark? Ja. En stor stark? Smake! Fan alltså! Och sen måste du såklart måste du lyssna på bolaget också när du dricker en bärs. Han går ifrån, man. Gå till nästa av dem. Vet du vilka hoja är? Nej. Bolaget, man tog din hejarklack i allsvenskallen. Men bara för att man är svensk behöver man inte lyssna på bolaget. Vadå? Nej, exakt. Det är sant också, alla. Jag backade där. Alltså, jag tycker inte de är... Kan du nämna andra svenska pojkband? Vi har ändå... Tänkte jag säga One Direction, de är ju svenska. Mm. Men vet du, vi gör så här, vi förenklar för henne. Mm. Vad är det svenska att lyssna på då? Vad lyssnar du på? Jag lyssnar på lite R&B, pop. Ja, lite svensk rap också. Jag tror inte du är svensk. Nej. Jag får inte en svensk vibe av dina svar. Jag vet, jag ställer en fråga, det här också, det avgör om du är svensk eller inte. Mm-hmm. Du vet hörlurar som Apple har skapat? Vad heter de? AirPods. Vadå? AirPods. AirPods. Ja, det är ganska svenskt att säga AirPods. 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 Ja, det blir också AirPods. Vad betyder upp som en sol, ner som en pannkaka? Och då vi snackar ett halsans gutt. Ja, men så, du lyckas massa och säger du skiner som en sol, allt går bra. Sen bara kommer ett bakslag. Ja. Och så boom, pannkaka. Okej, det är rätt. Det är inte helt rätt. Ja, nej, det är okej, hon får det. Men när du sa bakslag, varför chokar du där? Det är bara som chokar när du ska säga något extraordinärt svenskt ord. Tjusdå, chok, långt ord. Men jag är lite torr i munnen. Fattar du? När du sa bakslag, du sa inte det som att du har sagt det innan. Du sa så här, bakslag, så här. Fattar du? Lite osäker. Ja, jag är lite torr i munnen. Aha, okej. Ja. Du ska också få ett ordspråk. Mm. Vad betyder med ordspråket skit inte i det blåa havet? Holy shit, blåa laguden. Blåa skåpet är det väl? Nej, blåa havet. Nej, blåa skåpet. Varför är det blåa skåpet? Man säger skit inte i det blåa skåpet. Och vad betyder det då? Det betyder att man inte... Alltså... Växjö. Ska göra... Alltså, man vet att det är dumt, men man gör det ändå. Ja. Det... Är det så?
Ja, det bror. Hon rättade oss, yani. Bror, hon kan sin grej, valla. Och av att du rättade, där är jag sa... Det är obviously, obviously, jag sa det med flit. Av att du rättade... Av att du rättade och du var låst om att rätta det, där är fett svenskt. Blåa skåpet. För man kan aldrig låta någonting gå slip by. Exakt. Så där du gjorde ett misstag, du begick ett misstag där. Du borde inte ha gjort det där. Mm-hmm. Du borde ha hållit med, för jag tror att det är hon som är svensken. Vad tror du? Jag tror också det. Okej, vet du, har du plockat svamp eller? Kantareller. Okej, vart? I Jämla. Du är inte svensk. Man berättar aldrig vart man fucking plockar kantareller. Jämla är du en... Du är inte nej. Svensk. Nej, Jämla ens? Tyst. Ah? Lyssna, Jämla är en by. Vi har, alltså, om du inte varit i Småland, det är bara skog. Det är bara skog. Vad spelar det för? Det är resources. Man får aldrig ta av resurser. Du har hur många skog som helst. Är det unexplored territory? Det är så här grått på världskartan. Ingen vet hur det ser ut. Jag vet att nej, en svensk berättar aldrig vart han plockar sina... Han jag berättade det. Och följdfråga till det där. Det här är nationella prov nu. Vad heter det när man inte vill uppge sina... Personuppgifter? Personnummer? Nej, vad heter det? Du har en location. Ja. Vad kallas det? Ett annat ord. Det här är ett... Territorium? Nej, guld. För guld? Du är inte svensk. Guldkorn. Vi går vidare. Guldkorn. Vi går vidare. Man ger aldrig ut sina guldkorn alltså. Jag har aldrig hört det där. Vadå guldkorn? Har du aldrig hört det? Och alla då, även om hon är svensk, Josef, jag tycker vi ska vinna. Jag tycker även om du är svensk, vi ska guldkorn. Vinna. Det där var jättedåligt gjort. Jag är fett besviken på dig. Nu är det alltid frågetecken. Vi går vidare till grabben. Man säger inte guldkorn. Jo, man säger visst guldkorn. Nej. Jo. Ja. Vi kommer tillbaka, oroa dig inte. Min broder Södertälje. Bram, utöver att man plockar kantareller som är väldigt svenskt. Säg flera grejer som svenskar gör som en sån här plocktradition. Vilken plocktradition? Vi går och bara käkar på en restaurang varje fredag. Vad säger du, Bram? Vi plockar inte. Lyssna. Vi går inte och plockar svamp. En svensk är aldrig så där kaxig. Det är för det första. Ja. Södertälje, du vet. Bram, du kommer aldrig vara en av grabbarna! Du kommer alltid vara svensk! Och vi kommer alltid vara Kommen! Tyvärr, du får inte komma. Kan ni låta åtminstone Södertälje vara Södertälje? Är det rasist, eller? Vadå rasist? Helvete vad? Jag är rasist, så. Och sen? Ja. Bram, jag klipper bort det. Det kommer inte synas. I'm free! Klipp bort det snabbt, Bram. Okej, men... Bror, lyssna. Utöver din f***ing restaurang, jag skiter i den. Okej? Okej, att du går och äter med grabbarna eller någonting. Min familj. Jag vill att du går in i scenariot nu om att du är 100% svensk. Och svenskar har en tradition till att de ska gå och plocka f***ing skitgrejer i skogen. Ja. Vad är det för grejer man plockar? Jag vill höra tre av dem. Blåbär. Okej. Bra. Svampar. Svamp? Nej, svamp tar bort den. Ja, svamp får du inte ta. Du får inte. Det är exposat. Blåbär. En till. Säg man någon annan bär, bror, du har klarat det. Säg två bär, tre bär, du är klar, bror. Vad är svårt? Jag är inte så svårt. Jag vet inte vad man kan plocka. Okej, skit i plocka, Bram. Men det är fett allmänt det där också, walla. Jag gillar att du inte kan ge sådana svar. Du går direkt till epa och grabbarna. Vilka är ingen accepterar en sån om en epa, Bram. Moppebil. Ja, men det är samma sak. Hur snabbt kör din moppebil, max? 45. Nej, du får det i 30. Vilken 30? 30 är epa. Kolla, du kan för mycket. Walla, det kanske är sant. Du har en moppebil, jag tror. Och det där är tjock svensk. Ja, det där är också... Walla, jag har aldrig sett en moppebil. Jag har. Kom till Tälje. Bram, skit Södertälje nu. Du har vänner, du har svenska vänner, okej? Okay? Låt oss se när du tar hem dina vänner. Hur ser det ut, alltså? Blir morsan chockad när... Nej, jag skriver till henne när de kommer hem till mig. Varför? Men gör du det också när det är dina grabbar? Alltså... Nej. Varför skriver du till din morsa? Kolla, man måste vara lite försiktig med grejerna. Vilken grej? Det är grejer du har hemma? Hej, din f***ing jävel, valla! Varför är du vän med då? Du är 200% du är din f***ing jävel! Förbereder! Vad då ta? Vad är det man ska ta, bra? Alltså, jag vet inte, värre saker som typ klocka. Silvergaffeln också. Gafflar, den här lilla gaffeln jag har efter rätten och sen stora för... Nej, men det där i köket. Brukar din morsa laga mat till dina vänner? Nej.
Okej, okay, vi ses här nu, Bram. Vi ses nu. Nu är dina grabbar, de kommer hem till dig. Du har en, han är Musse. Resten, de är kristna. Okej? Okay? Och sen din morsa, hon har myskat värsta revbensspel, Bram. Kommer hon göra någonting extra för Mussen som inte äter gris? Mm. Eller kommer hon vara så här, jag skiter fullständigt i det? Så anpass... det beror på hur nära han är henne. Vadå henne? Hur nära ska han vara din grabb, Bram? Lyssna. Känner inte dina kompisar, din mamma? Jo. Exakt. Ja, men därför när de... Bram, kolla, om du bjuder hem... Hur ska han känna din morsa, bro? Vad är det du säger? Ja, men vi har ju känt varandra sen typ ettan. Ja. Okay. Tillbaka till frågan. Han ska äta mat. Han ska ha halalkött, Bram. Fixar ni det? Bram, hur ska han känna din morsa? Varför, vänta, så han ska äta revbensspjäll? Bram, så han behöver inte äta om han inte vill. Hur ska Musse grabben känna din morsa? Jag förstår inte, du ser hur nära han är. Hur nära ska han vara? Alltså tätt inpå, är det så du menar? Nej, ska han vara såhär då? Ska du laga något? Ska du laga något? Anti, gris till mig, morsa. Hassan får inte träffa min morsa mer än 2 gånger per månad. Han är min vän och så kallas. Det är konstigt, bror. Vadå varför? Alltså kan din grabb vara så här typ hemma hos dig när du inte är hemma? Det där är fett vanligt. Ja, det där är skitvanligt för svenskar. Alltså det beror på. Vad betyder att slå huvudet på spiken? Japp. Sådär då? Ja. Slå huvudet på spiken. Gör en gång till. Exakt så. Vad är det för ryck, bror? Walla, man tror du är en av zombisarna på Thriller. Martin Jackson, walla, walla. Walla. Jag vet inte, man kanske ska nicka hålen. Nej, men förklara, vad betyder det? Vad betyder det, Bram? Okej, kolla. Alltså, jag har inte riktigt koll på det där. Men alltså... Han har inte koll på ett skit, ja. Du har bara en moppe. Det enda du har, det är en moppebil. Inget mer. Jag är jättebesviken på den riktiga Jag lovar, för det här är Gen Z-fasoner. Jag lovar, det är Gen Z-fasoner. Ni kan ingenting. Skita i blåskåpet. Oj, vad svårt det var. Jag gör det från, bror. Okej, Trapstar. Ja. Det är viktigt. Jag har en viktig fråga till dig, okej? Okay? Det är ett scenario, om vi säger så. Mm. Okej? Okay? Du är hemma, det är en torsdag. Din granne har värsta rave. Okej? Okay? Värsta ravet. Ja. Och det låter skit mycket. Hur reagerar du? Ja du, den är svår. Jag tror jag hade... Micken? Nej, jag tror jag hade bett han dämpa sig. Hur gör du det? Alltså här, går du och knackar på hans dörr? Nej, jag skickar ett sms. Vänta, det är din granne, Bram? Ja, ja. Vadå sms, bror? Nej, min granne är ju typ min ålder då, så att vi har ju varandra. Nej, men nu är det någon annan, en nyinflyttad granne. En nyinflyttad granne. Hur är det du agerar? Hur hanterar du situationen? Det är mycket skillnad. Ja, antingen hade jag väntat tills min pappa kom hem eller så hade jag ringt polisen. Ska du ringa polisen? Inte ens jouren? Nej, polisen. Du ska ta dig till jobbet, det är snöstorm, din bil funkar inte. Jag får ringa farsan eller morsan. Det är fel. Bram. Du har ingen att förlita dig på nu. Okay. Hur tar du dig dit? Du kan inte beställa en taxi heller. Inga bilar åker. Det går inte att köra bil. Inte buss heller? Nej, inte all buss. Då får jag väl gå dit? Nej, går svenskar. Cyklar. Du måste äga en cykel, Bram. Jag äger en Voi också, men... Kanske ni inte gör det, men oj, ja. Nej, bror, han fatglider, bror. Du ska köra en Voi på vintern, va? Ja, det kan man kanske göra. Jag är ingen sån, men jag har stora däck på dem, så. Men om man inte får köra bil, hur fan ska man cykla? Du kör på bilvägen. Du lyckas alltid cykla. Du sa att bilar inte kunde köra. Ja, exakt. Och Voi kan inte köra. Nej, vi sa aldrig bilar. Det är helt fel. Du sa ju bussarna. Bussarna, de väger skit mycket. Exakt. Så de kan inte svänga, förstår du? Bilen funkar inte, hans bil funkar inte. Nej, det här börjar bli jättehetsigt. Jag känner mig attackerad. Nej, men hur ska jag cykla då? Jag kommer ju få stopp mitt i vägen. Nej, bro. Du löser det bra. Svenskar är f***ing vikingar. Hej, chappar all. Jag ska komma en, ja. Vadå? Nej, men vadå? Ska jag ta med mig en vad heter den? Nej, skitsamma. Det kommer ändå inte att fatta. Skit i! Det där är ja, men det är bra! Det där är jättesvenskt beteende! Du gav dig! Du är svensk, Walla! Ja, men made you crack, din jävel. Nej, det är inte made you crack. Okej, jag har en annan fråga. Walla, han... Trapsa, varför kan du inte svara sådär? Exakt! Du är så f***ing alltså! Du är värsta f***ing av Sauron, bror! Varför kan du inte svara som han gör? Att jag ska sno en cykel, eller? Vadå? Ska jag sno en cykel, eller? Ja. Nej. Nej, jag gillar inte dina svar, Trap. Nej, du är Bram. Ja, men jag har ju inte så mycket val om ingenting funkar. Nämn dina tre bästa vänner, vad heter de?
Ja, då har vi Carl, William och Arshem. Arshem? Nej, det är en iranier. Bro, din grabb, är han med tecken 3 eller vadå? Vad är Hachi eller? Arshem, vad är det? Varför din vän heter Ashmed eller? Nej, det där var jättesvensk attack. Det där var jättesvensk. Vad Ashmed? Säg Ashmed igen. Ashmed. Säg Ahmed. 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 Inte Ashmed. Valla, han sa det bra ändå. Tror du det är eller? Bekna han eller? Nej. Har du sådana fördomar mot oss? Fast vet du, svenska säger inte heller Ashmed. De säger Ahmed. Ahmed. Fast du börjar med att säga ah. Okej, när en När en svensk vill hålla med. Vad är det för ljud de uttrycker från sin Vadå? Nej. Mer? Mer, alltså någon annan variant. Bro. Bro, vänta. Astma anfaller. Vad är det här? Valla. Valla, om man sa sig. Ett annat ljud. Ja, ett annat ljud. Ja. Aho. En till? En till. Nailar du 3? Ja, jajamän. Det är alla jag är ute efter. Jag, det är mer så här. Oja. Oja. Ja, det är nej, vi har som ett ja där, ja. Fast Bram, du gör den här boxningsljudet. Såhär, bro. Så är det. Det är bra, Bram. Vi går vidare. Trapsar, vi är klara med han, Bram. Låt oss snatcha Hugo, Bram. Den svenska leveln har gått upp, Bram. Det är bra, bro. Bra jobbat. Hugo. Ja. Hur funkar det att prata om sexliv som svensk? Det kan vara lite stelt ibland. Alltså, det beror på vilka du snackar med. Det var bland det dummaste jag hört i hela säga. Det är Bram. Så öppet och ytligt. Vadå? Ja, men vi svenskar snackar inte så. Man pratar om allt. Ja, alltså, jag tog frugan bakdörren igår. Bakdörren, förstår du? Ja, ni pratar om ålder, lön. Ja, men det är när du fått något i mig. Men sexliv, bror! Jag tog henne i baken igår, kärringen. Det är sant. Är det fel, eller? Nej, det är sant. Exakt. Varför säger du det? Det händer aldrig. Vad är det? Fucking hybrid, eller vadå? Nej, jag är ingen hybrid så, men det kan ju vara lite stelt att snacka så. Det är inte stelt! Det är det bästa ni vet! Det finns inget som heter stelt när man är svensk. Jo, men vi kan ju snacka mycket om sexliv. Ja, men hör du, fan, jag tog på frugan igår, men den... Så ja! Ser du, bra? Du är en sann svensk. Alltså. Ja, men men ni, alltså... Ja, jag vet inte om jag får säga det, men... Vadå? Kan det kanske vara lite... Nej, men... Jag menar, ni invandrare kan ju vara lite mer hårdare på det, alltså, snacka sånt om sexliv. Vadå, ja. Det är jävligt cringe, alltså. Vi nådde en ny nivå av cringeness. Ja, men tjo, bro, alltså, fan, du skulle sett vad jag gjorde med tjejen igår, alltså, fan. Ja, lite så kan ni snacka, men nej, vi är lite mer bara, fan. Hör du, det kom enheter igår, så man fick ju topp lite igår, vad lite extra. Enheter, Ola? Är du USB eller vad är det? Ska jag förklara för dig lite enheter då? Om hur förstår enheter? Enheter är lite mer... Kan vara cider, kan vara öl, kan vara lite shots. Det är enheter, du får i dig. Kallas det så? Bro, enheter, det låter som så här, hade ett armies typ så här. Don enheter med där till höger. Men alltså, om du hade fått i dig 5 enheter, då hade du inte kunnat stå på benen liksom. Enheter. Då blir det... Oh, enheter då? Horsemen, det är lancers, det är archers. Alltså, det här är enheter. Kavalleri, bror. Okej, när är Kalle Bulles dag? Det har jag fan ingen aning om. Ja, men du är inte svensk, Ola. Vi går vidare. Oh. Nej. Du måste kunna den här. När är fetisdagen? Jag vet inte. Fråga Josef. Han ser ut och gillar det i alla fall. Vet du vad det där heter? Oh my god! Vet du, det där 2022 så har det där ett namn. Vad heter det? Det du gjorde precis. Vad sa du? Vad heter det? Det du gjorde precis. När man såg någon annans kropp. Rosta. Violation. Vad heter det när man såg någon annans kropp? Vad sa du? Det heter body shaming. Nej, sånt har vi inte här, va? Tål svennar, body shaming. Alltså, vad ska jag säga? Det är sanningen. Det ser ut som att man har tryckt många semlor i den där magen. Det där är jättesvenskt också. Det där är jättesvenskt också. Oh my god. Sanning svenska, det är ärliga att se, alltså. Ja. Oh, ja. Mycket grädde. Okay. Du hamnar i tjafs med en äldre iraker på en parkeringsplats utanför ICA. Hur hanterar du situationen? Jag hade sprungit långt, för han hade säkert skjutit mig annars. What the fuck? Hey, och alla, hey. Hey, alla har blivit från ingenstans. Nej, alltså. Ni tror bara för att ni kan såga ni svenskar. Och det har ni helt rätt. Okay, men om det var en etnisk svensk gubbe som satt och skrek 10 gånger värre än den där farsan. Skulle du ändå vara rädd att han skulle skjuta dig, eller?
Nej, jag hade gått fram och gett en snusdosa så kanske han hade hållit käften. Okej, du står i kö, okej? Utanför, vänta, du står i kö i Ica, okej? Okay? Och jag kommer och tränger mig. Vad gör du? Jag är en b***a, by the way. Ja, så ni ser ju lite läskiga ut, men jag hade väl... Nej, vet du, jag tror inte att vågat säga något. Skulle jag du... kanske hade fått på käften eller något, jag vet inte. Okej, okay. Skulle du mumla grejer? Ja, så här, ja. Så här, typ så här, nu musti. Han snodde ju plats i kön. Och sen, jag är du nu. Och sen han gör det där, så jag säger så här, så att Dachri. Vad? Dö! Du inte f***ing svensk! Nej, vi går vidare. En svensk skulle du sagt Dachri? Nej, Dachri, exakt. Dachri. Dachri. Nej, wallah. Alltså, det är jävla Dachri. Den där Dachri, den kom från Södertälje, den kom. Du från Södertälje. Du från Södertälje. Vi går vidare. Vi går till Växjö. Kan du säga Dachri? Dachri. Dachri, bror. Vet du, jag tror på dig fortfarande, alltså. Ja, du. Jag är rädd, alltså. Ja, jag vill, för det, här, det känns som att Hugo i svensken. Vi ser... Okay, jag har en fråga om jag får hoppa in. Ja, hoppa in. Om du handlar på Ica Maxi, vilken kassa står du på? Självscanning. Mm, den är riktig. Okej. Okay. Va? Okej, okay. Jag tror inte de skulle se kontantfri. Bara? Självscanning är kontantfritt. Ja, det är också sant. Ja, det är också sant för alla. Sånt har inte vi. Okej, vet du det? Hur ofta är du i Ica? Ikea? Ikea? Ja. Alltså, inte så ofta. Har du varit i Ikea bara för att käka där och sen gå ut därifrån? Alltså, jag bor ju 40 minuter bort från Ikea, men skäms att säga ja, det har jag. Okej, okay. Jag ska säga en grej till dig nu. Mm. Det är i Saudiarabien så har de Ikea där också. Vad tycker du om att de har brytit den här cirkeln med köttbullar och korv och grill och de börjar servera så här Mellanöstern mat? Vad tycker du om det som svensk, etnisk svensk? Har de svensk bytt loggan också? Nej. Det heter Ikea. Ikea. Ja. Och den är blå och gul. Ja, den är blå och gul. Den är fortfarande svensk. Men de har ändrat namnet på alla produkter. Bordet Anton. Den heter Ahmed nu. Ja. Vad tycker du om det? Det är inga kommentarer. Jag hade tyckt synd om alla våra magar. Alla kryddor ni har, herregud. Vad tycker du om den där kommentaren? Känns den väldigt svensk? Ja. Så vadå, älskar du karaktärslös mat? Är det det du säger? Vadå, det är inte karaktärslös mat. Är det inte karaktärslös med bara alltså peppar och salt? Alltså att slänga upp kryddor i en gryta? Är det inte karaktärslös med bara peppar och salt? Fast det framhäver ju smakerna väldigt så här, fint, elegant. Med dina, elegant. Med dina Felix blandfärs köttbullar, visst? Blandfärs köttbullar? Ja, exakt. Ja, frysta. Hugo har något tillägga. Hugo, vad har du? Får jag tillägga något? Ja, men liksom, vadå? Men det här löven ni brukar äta då? Vad är det för något? Löv? Det där är dolma, bra! Vad löv? Det är dolma. Ett bröd, bror. Ja, då har du köttbullar, mos, ketchup. Kan inte fan bli bättre. Det kan inte bli bättre. Nej. Din karaktärslösa s*** här. Varför? På gud hur mycket du svarar. Nej. Men vad äter sen du kebab? Ja. Hugo. Jävla dubbelmoral alltså. Hugo, det är dubbelmoral. Ja, dubbelface. Hugo, det här är sista chansen. Och handen på Koran, om du inte svarar rätt, you're f***ing out. Mm. Hur äter en svensk korv? Så här gör jag. Alla äter olika, men så här brukar jag göra. Det är vanlig korv med bröd, eller hur? Mm. Då har du ju ketchup, du har senap, så lägger du torkad lök. Torkad lök? Nej, jag menar... rostad lök. Rostad lök. Ska du sitta här uppe med masken på, ska vi se hur bra du gör det då? Det enda jag har rostad lök. Okej, fortsätt Bram. Fortsätt. Ska jag fortsätta? Rostad lök. Rostad bolaget, bro. Systembolaget. Handelsbolag, Bram. Enskild firma, bror. Kör. Nej, vi käkar dolma istället. Stå där. Du är klar, Bram. Vad står SD för? Sverigedemokraterna. Varför står det till Socialdemokraterna? Varför inte? Ha? Varför inte? Jag vet inte. Det blev bara så.
Det blev bara så, va? Mm-hmm. Varför är det så många SD-are i Sverige? Snälla förklara för mig. Varför är det så många vad? Så många SD-are i Sverige. Mm. Oh my god. Varför är det så många i Sverige? Hon lar en. Men det är inte så många. Ge henne mikrofonen. Det är inte så många. För att vi behövde komma hit. Och ännu en rättning. Vi kom hit! SD står för Sverigedemokraterna, S står för Socialdemokraterna. Det är sant också. Det är också sant, men vet du vad SD står för också? Skjuta dig. Oh shit. Skjuta vet du vad SD står för? Jag blir försiktig, walla. Vet du vad SD står för? Suck b***. Oh my god. Oh, det där pigga i ting i alla fall. Men okej nu. Du ser varför är det så mycket det här. Ja. Tänk om vi kommer hit för en bättre framtid. Utan att spränga portar. Ja. Jo, det är sant. Ja. Vi kommer hit för en bättre framtid. Vill du inte erbjuda dig som sann svensk? Tycker du har en bra framtid? Ja, jag tycker jag har en bra framtid. Ja. Här. Ja. Det är jättebra. Vad är det som händer? Ja, det är Inception. Det är Inception-fråga. Det var inte bra. Det var Hugo. Han var en meter. Nej, men lyssna nu. Ja. Tror du man inte var lite rädd när man kom hit, eller? Det var fan 10 ögonbollar som kollade mot. Hur många människor är 10 ögonbollar? 6. Nej, det är 4. 5! Nej, walla, du fan. Nej, men det här med om jag får tillägga med SD. Så tillägg, bror. Han var 6, bror. En var blind, bra. SD. Tycker du själv att det är bättre nu att de håller på liksom kommer över toppen? Ja. Men kolla, en annan grej. Du, men en annan grej man kan tillägga. Ja. Du vet nu när man deklarerar. Ja. Som svensk. Ja. Gör du tillägg? Ja. Vad är det tillägg du gör? Mycket. Det vill inte jag säga till dig. Milfalsersättning, du trycker in den. God. Du åker över 50 km. Svenska bryter inte regler, bra. Jo, man gör det. Lägger du till att du har köpt SL-kort, men du har inte gjort det? Lägger du till aldrig i hela mitt liv kommer jag göra det. Okej, guys. Nu har ni ställt de här frågorna. Jag hoppas ni har fått det svaret ni har letat efter. Mm. Det är dags att rösta ut 4 icke-svenskar. Okej, ska vi rösta ut dem? Och sen man låter den. Alla ut. Bror, jag kommer säga en grej nu, och jag vet inte om du kommer hålla med. Mm. Men jag tror att Stone Island är svensk. Och resten är nej. Jo. Nej. Jag vet inte varför mitta, alltså. Mitten. Och hur går den här tar den i baken? Det är jag gillade. Nej, jag bro, ser det Hugo. Hugo, jag tror det är en antingen röstad. Ah, nej, det är det. Okej. Från Umeå, fattar du? Ja, det kan vara vet du, vänster, Stone eller? Island. Vem tror det kan vara en zizare. Jag tror det är mitten tjejen. Okay, så vi ser så här. Vi ser så här. Det är inte Trapstar. Okej. Det är inte du. Okej, Trapstar ute. Det är inte Hugo. Ja. Det är inte nere höger. Ja. Det är mellan de två. Och Växjö. Växjö så till det. Jag ser Växjö. Det är en torsk, bror. Jag heter Emily och jag är inte svensk. Ja. Grundlurade. Jag var så säker, bror. Jag ser bara så här, bror. Den här är värst och så här. Han är då. Ja. Men jag säger, bror, rösta. Walla, jag vill bara säga, jag gillar din magkänsla, walla. På gud, det var det jag vill säga. Bra jobbat, okay. På gud. Men har du några kommentarer? Om jag har några kommentarer? Ja. Jag fick er, alltså. Ja, du gjorde bra det. Jobbat. Bra jobbat. Tack. Ja. Jävla Stone Island. Va? Applåd. Ja, det är inte sant då. Okej. Okay. Vad skiten. Bro, du har torskat, bro. Tänk om det är någon du känner. Nej. Jag vill! Abo! Tjena, det är Magic Mike. Kör. Tjena, mitt namn är Jakob. Jag är Young Lean. Young Lean, brorsan. Och du är? Jag är inte svensk. Jag heter Fadi. Visst heter han Lisa? Det var på tänden. Nej, han som krockar med mig. Exakt, tänderna gick sönder. Oh my god. Här, ni har hittat svensken. Prolivia, värsta ögonen. Tjus. Jag heter Wasim och jag är inte svensk. Här har vi Hugo. Tycker man det är svensk? Salam khubi. Så är safariet, ja. Och jag är inte svensk. Du är från Iran, va? Walla, du är det. Men bror, ni rankar som Jag tycker det. Nej, bror. Iran är det tjockt nära oss. Ni är jätte... Ni är närmast. Ni är närmast att vara. Fattar du? Ja. Du kan inte säga nej. Hans hår pekar ja. Yani. Exakt, walla. Kör, vi går till sista. Bra jobbat, walla. Bra jobbat, bra jobbat. Här är japningen, va? Oh my god. Vi
Vi trodde, alltså vi gissade aldrig på henne. Ah. Vi bara, nej, omöjligt. Ah, Dakhri. Hon bara, Dakhri, där. Nej, du sa Dakhri. Hur kan du uttala Dakhri så bra? Vilka påminnelser. Walla, du la en chok. Jag är från Södertälje, det är därför jag kan lite. Ja, både det är sant också. Där. Säg några grejer från Södertälje. Lite så här arabisk ord, syrianska. Jag kan... Pipa allt, bror! Pipa allt! Jag vill höra. Jag tänkte jag bara... Den här, hon är svensk. Hon kan någonting ut av svordomar. Allt hon sa, det låter pip, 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 pip. Alla, hon sjöng hela Gaboros låt. Det är Gaboro. Jag heter Vilma Mortensen och jag är svensk. Ah, fuck med det. Heter du Mortensen? Mortensen. Sa du heter Viggo Mortensen? Walla, Viggo Mortensen, walla. Vilma Mortensen. Okej, okay, nästa. Ja, du är ändå nära Aragon, son of Arathon, son of Anduril. Bra jobbat, walla, applåder till er. Ja, men grabbar, ni förlorade som sagt. Ni var helt utcyklade. Dakhrin fick till er. Så det blir inte många Dakhri framöver. Men stort tack till alla som har kollat på den här videon. Glöm inte att likea, kommentera och sätt på din klockan. Och säg gärna vad ni tyckte om den här videon. Skriv i kommentarsfältet. Thank you then and bye bye then.